Hej Jenny! Hej! Vad har du för bakgrund? Jag är precis nyexaminerad fysioterapeut. Och hur kommer det sig att du sökte dig till oss? För jag kände mig frustrerad när jag blev klar och visste inte riktigt vad man skulle hitta på med patienterna. Det känns liksom inte som att man har alla verktyg och många kommer tillbaks för samma åkomma. Och ja, de blir inte bra helt enkelt. Och vad har du lärt dig? Nu går du ju steg 3 här. Vad har du lärt dig så långt? Massor. Ett nytt sätt att se på kroppen och ett nytt sätt att tänka och ett helt nytt sätt att se på hållning som vi inte har fått lära oss i fysioterapeututbildningen. Och vad är skillnaden om man tänker rent övnings, hur man tränar och vad det är för typ av övningar och så? Om du jämför med sjukgymnastik eller fysioterapi då, och annan träning? Ja, det här är ju mer liksom att hitta grundorsaken till problemet, jobba inifrån och ut. Det behöver inte vara några liksom tunga övningar utan mer kanske jobba lätt och hitta rätt. Inga fåniga gummiband. Och vad tycker du effekterna blir? Vad har du sett för effekter på kunder som jag har jobbat med och på de som är med på kursen och sådär? Ja, men man behöver ju bara gå till sig själv och känna att det händer grejer direkt. Och det är ju häftigt, för det har du ju aldrig gjort innan på samma sätt. När man tränar med andra grejer. Och kunder i övrigt som du har sett, som vi har behandlat? Och... Ja, alltså det är helt magiskt. Vad händer då? Vad är skillnaden liksom på vad som händer med dem jämfört med om de har gjort något annat? Jo, men i vanliga fall så kanske man känner att man nästan har retat upp något problemområde så att de får ännu mer ont. Nu så minskar ju smärtan direkt. Har du provat det själv? Ja. Med kunder eller patienter? Ja, några. Ja, och det funkar ju bra. Ja. Roligt. Ja. Tack så mycket. Tack.